Då ska jag ta och spela en bit som jag håller på att lära mig på... Håller på att försöka lära mig på... durspel. Det pågår plågsamma ljudförsök i det Lundbergska hemmet. Det är en irländsk eller engelsk, jag är faktiskt inte säker. Det är en hornpipe, cliff hornpipe. Skicka noter på den här också. Där kan vi reda ut lite stråk. Det jag gör som jag märker när jag spelar i full fart, det går att spela väldigt mycket fram och tillbaka. Men det jag gärna gör är att jag kommer med en överbindning. Tillbaka. Någon liten båg får vi klämma in. Men det kommer jag skriva ge ett förslag på noterna. Sen har vi också andra reprisen starter. 4-2-1-0 om man vill. Eller lös E. Det binder jag. E, cis, B. Ja, detta blir bra. Kul bit. Jag tänker mig att med lite flyt så ska jag ha lärt mig den där över sommaren. Så kan man spela den ihop.